Sabina Nilsson kom 23 år gammal som barnmorska till Färjaryd, och kom sedan att verka här till 1954. Hon föddes i Stenkyrka församling på Tjörn i Bohuslän. Efter att hon gått på Billströmska folkhögskolan i Tyft genomgick hon 1897 Barnmorskeskolan i Göteborg och kom året därpå till Färjaryd. Färjaryd var alltså hennes första tjänst som barnmorska och när hon anlände genom de djupa skogarna i Femsjö socken tänkte hon att här stannar jag nog inte så länge, så mörkt och dystert som här är. Hon var ju född och uppvuxen vid kusten med utsikt över hav och öar. Sabinas föregångare hade bara stannat ett halvår innan hon längtade hem igen. Men Sabina kom att trivas med både folket i bygden och naturen och blev kvar som barnmorska i 56 år. Det distrikt hon tjänstgjorde i omfattade sjö- och Färjaryds socknar men det hände otaliga gånger att hon fick ge sig väg långt ner i Torups socken och även till Långaryd. Till fots eller med hästskjuts fick barnmorskan göra färden till det hem som väntade tillökning i familjen och det kunde bli riktiga långpromenader ibland. Från Sofieslätt till Kullhult i fem bort mot bortemot två mil till Miela hult, i Torup är det nästan lika långt för att nämna några byar. Men det gick bra har hon berättat, för på den tiden var man både ung och rask och sprang så lätt. Och även om hon någon gång fick skjuts med häst och vagn har hon berättat att det ibland hände att hon steg av hästskjutsen och sprang före, då hästen var gammal utsliten och knappt orkade dra vagnen. Så småningom kunde hon ta sig fram med cykel och senare med bil. Lönen var inte stor när hon började, 250 kronor i fast lön om året och 2 kronor per förrättning. Första året hade Sabina 10 förrättningar. Sabina som hette Olsson i efternamn gifte sig 1912 med handlaren Adolf Nilsson och med honom fick hon två barn, sonen Lennart som föddes 1914 och dottern Hilligard som föddes två år senare. De hade senare även ett fosterbarn, Margareta född 1925. Dotten Hildegard ligger begravd här på Färjaryds kyrkogård tillsammans med sin man Arvid i samma grav som hennes föräldrar Sabina och Adolf. Sonen Lennart är också begravd här men i en egen grav med sin fru Ebba. Sabina som avled 1968 hade tjänat sin bygd i sex decennier, inte bara som barnmorska utan även som sjukvårdare. Det var till henne man vände sig med skador som behövde behandling.